fallet, att man, om man skippar, kapar fallskärmen och faller från tillräckligt hög höjd, ja, ja. Så att det landar i det. Att landa i älnen. Uh-oh. Nu kommer de ut i folket. Ja, lilla sidotaket liksom. Där vid där man kan hoppa igenom glaset liksom, sådär. Nu kanske vi skulle ta huvudvagnen där nere istället. Med tanke på riktningen vi kommer ifrån. Så vi bara kan rusa in och hugga vapen. Ser inte en människa här heller, så vi gör det. Ja, jag får ta ett motmål tycker jag inte. Jag ligger precis innanför dörren. Ta en tryck. Ska jag ta ett recon? Eller vi ska ta scavenger? Vi kan väl försöka ta scavenger-kontakt. Det fanns bara ett här. Jag är bortåt. Jag springer bort. Vad har vi i pengarväg? Vi är klara här, skulle jag säga. Fast det har vi utforskat alla hörnen. Här är ett Epic Assault Rifle här nere. Markerat. Om någon är sugen. Vad är det? Vad så Epic är bara för att jag är lite sugen. Ja, den är lila. Jag vet inte, det bara stod Epic. Oh, den. Den rack. Nej, det var inte den jag trodde. Så, I have many monies. Ja. Ska vi gå till Storage Town? Eller ännu längre ut dit och köpa in oss? Eller vad säger ni? Playtown. Jag tittar inte. Eriksson. Vi köper, vi tar den markerade. Vi går ut mot kartkanten då. Fan, ni lämnar grejer. Då tar vi dem. De var typ här. De har skjutit in den. Ah, nej, här inne i Burger Town. Åh, de är två. Nej! Va? Jag skjuter utanför. Ja, det ligger en till. Det ligger en till. Samma sida av huset som han var, Runding. Är där en till? Team white. Bra. Alltså, jag tog den ena där, men jag sög inte den andra. Så, nu har det varit skottlossning här. Då flyttar vi på oss. De sköt in en ju. Jag tappade jättemycket pengar och en satchel. En satchel har jag råkat... Ja, jag har också tagit en satchel. Där kan det vara folk om ni ska vara försiktiga. Annars så bara drar vi rakt över här tycker jag. Hostile. Där. Han är taggad. Alltså jag fattar inte vad det är som händer. Hade han två... Tillbaka till Erik. Förlora igen. Eriksson, Jesus. Du är mjukad för det. Nej. Nej. Så är det. Här finns armor plate sen när du har fyllt på. Jag behöver en inköpning.
Vi behöver en buy station för att fixa din inköp. Här är tre stycken, en i varje storage town, en i varje end av storage town, och så är det den där som vi tänkte först. Vi ska ta den första i storage town här ju. Sydhörnan. Ska Eriksson köpa loadouten? Vi försöker säkra upp där så gott det går. Jag köper Niklas. Eriksson köper... Ja. Kan du lägga en här? Jag droppar pengar här så kan någon köpa en UAV också. Ja, ja. Kan någon droppa plates till mig? Jag har ju ingenting här. Jag droppar lite plates här. Tack. Så, nu har jag några extra också. Ingen på högpriset. Jag tar den. Jag bär den så länge. What are we going? Ska vi börja spela lite gas den här gången då? Och... Ja, tycker jag. Vi skulle ju kunna snedda igenom Storage Town. Nej, har vet du... Vi borde... Har du köpt en UAV, Ronny? Ja. Vi borde... Om du ställer på den så vi ser vad vi har att välja på. Oj, hello. De vill vi inte slåss mot där uppe i simhallen. De har ju... Eriksson skulle kunna gå och köpa en till UAV. Mm. De har ju ett jäkla övertag. Ja, ett helt lager på taket där. Jag tror inte de är på taket. Nej, det är de inte. De är där inne. Oj. De är på backen. Jag såg det på er som kom där. Men de har vi övertaget mot... Nej, fast vi måste in för att vinna. Nej, vi ska inte in. De ska komma ut med gasen knuffar. Ja, där är en. De går ut nu. Jag måste ta honom. Kom där fler? Ja. Vad har vi dem? Klass. Åh, shit, jag blev skjuten! Han sitter inne i simhallen. Inne i simhallen. Vi kryper in bak muren här. Mm. Någon måste komma och resa. Kommer resa running, kvick som attan. YoZepe, täck ryggen. De är här nu på andra sidan väggen. Snyggt, Eriksson. Två kvar. Se om nu har de på hardpitsen sen. De syntes ju på UAV. Det är en munitions box där borta. Skit den. Den droppar väl det här snipervapnet. Det här blåa kontraktet. Ja, bilen är här. Kom, ska vi ta dem då? Ja. Jag kunde svära på att jag såg honom där, men det... Jag har faktiskt på bubbingen, 45 meter, bensinstationen. Nu ser jag inte honom längre. Ja. Cracked, armor down på honom. Jag har höger sida pumparna. Han springer till bilen. Vi gör råttor att röra på oss. Vi tar insidan. Går ni på insidan, då kommer jag in. Mm.
Det är väl den sista kvar, han spränger till loadout-droppen. Ska vi se om vi kan ta honom eller? Ja, vi, det är väl lite bra att köpa. Någon har... Han är en som droppar ner här framme. Ja, droppar ner på loadouten. Armor broken. Han är där. Han är där va? Ja, han är där. Jag får jag ta mitt loadout och jag vill ha min MP5 också. Jag har lite ont om AR-ammo bara. Någon som behöver plates? Nej, det är lugnt. Vi behöver förmodligen börja röra på oss snart. Jag vill... Jag har fått på mig. Vart är du? Han är på mig. Vi är vid fire station. En sekund för sent. Kan du köpa in mig igen? Eller jag ska gulagga först. Du har en satchel här. Jag har en satchel. Jag markerar den till Petter. Gasen är på väg nu. Lockat. Folk droppar in. Jag hör dem. Åh, det var du. Ja, jag är död. Ni kan köpa in mig. Jag kan inte. Det ligger... Jag vill testa igen. Nu. Nej, där. Vi behöver dra på er. Dra på er. Var? Uppe. Eliminated. Gas. Gasen kommer. Ja, du hinner inte. Fuck. Här droppar ner folk framför mig nu. En bit upp. Jag har grejer till dig, Petra. Ja, här är ju van vid att jobba med så här fattigmans loadout. Jag har en ammunitions box. Och jag har en plate box. Ska vi ta dem? Ja, plates har jag ingenting emot. Här lägger vi den då. Vad droppar du den i liksom? Samma sätt som du droppar den. Droppar ammo fyrkant tror jag. Du håller den i handen och så fyrkant. Ja, jag droppade ett hagelgevär här, så. Ja, perfekt. Ja, vi behöver någon ammo-box här någonstans också. Tack. Här finns ammo också. Ja. Ska vi se vad nästa cirkel blir då. Jag måste passera airport. Ska vi ta långa vänstervarvet? Ja. Bakom den muren. Ja. Han står uppe där. Han är downed. Ja. Var kommer de skotten ifrån? Är det uppifrån taket? Han är eliminated. Det måste ju vara någon mer. Jo, det är det. Där. Han är broken. Vi behöver röra på oss. Jag springer under broarna. Men vart ska vi möta? Ska vi ta brosidan? Ja, det gör vi. Skit i airport. Eriksson.
kom tillbaka. Ska vi ännu längre norrut, tänker du Niklas? Men jag försöker täcka dig Eriksson, så kom du. Jag tänkte ju att om vi typ jag har hus där möts uppe där. På grönt. Jag gillar inte airport, jag vill inte vara här så. Ifall det kommer folk bort ifrån som också följer toppen på kartan liksom. Ja, nu springer jag verkligen. Och så har vi till grönt skulle vi. Ja, det är sista huset där, det är precis inne i cirkeln. Här finns det en bil som är kamouflerad som någon har köpt den. Inga ingen heartbeats. Jag har här inga blips, ingen signal. Eller vad? Nej, det är ingen signal. Jag här syns. Här är olutade lådor. Och en kung ovanför oss. I bil. I bil, ja. Ska vi... Petter, vill du ha ett lådat? Jag kan köpa ett lådat. Ja, gärna. Bra. Här. Varsågod. Tack. Då har jag kollat. Får du poppa din Eriksson? Jaha, då poppar jag ju i vin nu. Ja så. Nothing, ingenting här. Vi är inte riktigt, ja där uppe har vi. Vad hade vi då? Ja, vi får gå upp lite längre upp här. Annars så hamnar vi i kläm och vi har folk i flygledartornet. Nej, vi saknar 100. Vi saknar 100. Vi har, för det är mycket folk, det är snipers i flygledartornet. Jag passerar försiktigt här. Vi kan stanna här om vi vill en liten stund. Men alltså gasen stänger sig i alla fall. Är det ett airstrike? Ja, gör det. Är det ett airstrike? För att ett clusterstrike träffar bara taket, men airstriket flyttar in från sidan. Jag vill se det. Ja, jag går. Det är små gott i grisen. Nej, nothing. No hits on that run. Nu har vi lite långt att springa igen. Oj, han är ganska nära bilen. Ja, är det vi som snipar? Ja, det var jag som sköt på dem. Så vänster... Vi bör nog flytta oss till det huset först, så vi tar en liten bit i taget. Ja, de står och snipar uppe nu. De försöker snipa mot oss. Perfekt. En som hoppar. Två som hoppar. Han försvann ibland träden. Skit också. Det är en satchel till dig, Petter. Tack. Jag tycker vi ska strunta i dem. Och ge oss upp. Ska vi gå norrut? Eller uppåt så? Uppåt, ja. Det, jag tycker det. Att ta... Det är så, jag är rädd att vi fastnar under den bara. Det är därför som jag tycker vi ska springa uppåt. Men man kan ju repellera ur dammen med... Ja, just det. Det är ett liksom ett litet hål. Vi har ganska... Kommer, ja. Nej, den är... Ja. Jo, shit. Closing är det. Vi behöver röra på oss. Så, i det huset är vi safe. Så vi kan gå här och sen så över kanten ner. Många lag har vi på 11 lag.
Det är folk som skjuter på oss där bortifrån, från blå. Fast de var ännu längre bort. Så vi bara fortsätter här runt. Här uppe på er. En har ramlat ner. Hopp, det visslar skott här runt öronen på mig. Vi kanske ska ta oss neråt då. Ja, de är uppe på dem. Där. Han måste... I detta huset finns det ju som man kan repellera upp. Mm. Då droppar vi ner däråt så gör vi det. Hur gjorde du för att komma över muren här? Mm. Ja. What? Jag vet inte vem det var, men jag kom ju inte över muren. Hopp, hopp. Jag vet inte om jag har gått rätt. Oh, jag är skjuten i byggen bakom mig, Eriksson. De droppar ner här på lådat. Vi måste ta honom. Det kommer ett helt lag. Ja, jag måste släppa Eriksson. Så. Slakt! Ja. Här kommer de. En till. Oh, bakom oss. Shit, ja. Var? Jag ser inte dem. Jag ser inte dem. Var han på taket? Så taket med förstoringsglaset. Om du går ut där, Gunning, han sitter där uppe och bara kikar rätt ner, så det är livsfarligt. Backa. Backa lite till. Det var en eliminator till där. Oh, shit! Backa. Ta mig nu. That's what she said. Har du rustning? Jag har blivit av med han som sköt er. Eller så sköt jag honom, om han flyttar sig. Nu kommer gasen, vi måste röpa oss. Kom ner till mig. Kom ut till mig här. Det var teamwork. Ja, kom ner till mig här. Ja, jag är här. What? Jag skjuter dem från någonstans. Uppe på dem. Uppe, allra högst upp på dem. De sitter uppe på dammen. Är det någon som kommer åt mig? Nej, okej. Okay. Där var han. Har inte jag en sån? Fan också, det gick ju så bra! Den har inte börjat röra sig ännu, va? Jag ser han inte. Nej. De satt en på blå och sen så en till vänster om det är tunnet som är markerat med blå. Ja, akta bakom! Fan! Dödad. En till! Oh, nej! Ja, det är bra. Den här var halv. Jag kommer tillbaka om 3 minuter. 11. 21 bra kills. Med kills, ja. Ordning. Jag ska faktiskt...